För det tyder på att kulturlivet är tillgängligt för olika sociala grupper. Och det betyder att vårt klassamhälle funkar jättebra. Lägg av! Ni fattar ingenting! Lägg av! Försök inte med någonting! Då blir det ändå plötsligt tillbaka blixtmusik! Ja, och vi befinner oss 1968 i Lund! Jag skulle nu vilja vara med på bostaden, va? Regionalteater! Bara det är superpolitiskt och antikapitalistiskt! Försök att fatta något av er egen samtid. Försök att fatta att jag inte har någon framtid. Jag lever men jag skiter därför helvete i huvudet. Att du aldrig säljer oss till kapital. Nej, vi ska aldrig sälja oss till reklam. Men och sånt. Nej, reklam. Men och sånt som vi aldrig skulle sälja oss till. Alltså vi skulle ju hellre skjuta oss i huvudet än att vara med i reklam. Tror jag alla förstod budskapet.